ska vi göra, Odd? Filmar du Noah? Vad ska vi hitta på i raden? Vi är ju vid, vad heter det igen? Mosbystrand tror vi det heter. Mosbystrand! Vi paddlar lite upp på havet, har det gött denna 22 juni kanske. Tummen upp eller tummen ner? Tummen upp! Bajskorv! Är det en bajskorv? Vad gör vi för något idag? Vi är ute på bajsäventyr. Ett bajsäventyr i havet. Ja. Och leker, va? Nej! Inte? En liten skrott som sover. Och en liten Noah som leker. Ute på en kvällsrunda. Barnen sover. Har precis somnat. Paddlas upp på östkusten, Österlen. Vi står parkerade här bakom en bit bort. Jag vet inte om man ser det. Skönt. God morgon, Nod. Sitter vi ute och äter frukost? Superskönt, eller hur? I din stol, ja, sitter vi. Sitter ute och äter frukost. Och pappa sitter där. Ganska så duktig. Det är där man ska samlas för barnaktiviteter. Hej, Odd! Ska vi berätta, Oddy? Idag är vi vid Stens huvud i Skåne. Och vi ska gå ut i skogen. Var är skogen någonstans, Noah? Där borta, ja. Över stenarna. Vad är det ni håller på att titta på? Kobajs. Kobajs. Vad är det som är i kobajset? Vi ska söka flaska i förstutsprägen. Och ska vi kippa på backen. Och jag är redan på kräck. Känner vi att vara kräck. Och så. Det. Man, oh man, you're my best friend. I'm screaming to the nothing. Och sen kommer det så. Vi tog en liten ställplats i, och då var hamnen hette nu, va? Inte jag heller. En hamn i alla fall. Jag är bajsig nu. Då går vi och bajsar nu, ja. Så här brukar vara middagar bara. Filmar du lite? Kan vi ta en båtservetsby upp på morgonen? Som mamma kallar den för. Ja, filma. Så att du går själv. Bra. Ska vi åka dit? Nu var det. Det blir spännande. En dovhjort. Hej! Hej! Vad har ni hittat för något spännande? Ho-ho. Är det en grotta? Oj! Nej, vi ska inte in där, Arden. För där kommer inte vi in sen. Men här, vad ska vi vidare, Noah? Är det drakgrottan, eller? Är det här draken bodde, tror ni, eller? Ja. Är det så, kanske? Där inne kanske den sov, ja. Ho-ho, tror den finns kvar? Men den verkar ganska tomt. Thank you.
den 4 juli. Juli? Vi är... Vem förlorar då? Juli? Vilken månad? Vem förlorar i juli? Och vem förlorar i januari? Bra! Hur som havar. 4 juli. Vi är hos Idas morbror Staffan på hans gård. Med hästar och kor. Och katter. Det regnar. Yeah. Vi ska se om vi kan gå ut och paddla lite i en eka kanske. Med årarna. Let's do it. Vad är det vi gör för något? Har vi Indian Noah? Och vem har vi med oss mer? Och den tar den. Vill du pappa göra bra jobb? Ja. Så tar du Var har vi kommit någonstans? Expedition, Ödö. Med Staffans eka. Där borta är Staffan. I Altehult, på halen. Idag är vi i Halmstad. Noah, hon började sin simskola i havet idag i värsta stormiga förhållandena. Vi ska vara här en vecka tänkte vi, för att Noah ska gå på simskola. Och parkerade husbilen hemma hos svärföräldrarna. Det blåser storm nästintill. Det är vågor, det är surf. Så jag tänkte passa på att ta tåget till Ängelholm och möta upp mina gamla vänner Mats och Klass och ta en kvällsurf. Här sitter man i en smutsig trappuppgång. Nackdelen på att ta tåget till Skåne för att surfa med gamla vänner, det var ju att jag missade 22.30 tåget tillbaka till Halmstad, där husbilen står parkerad och där Ida och barnen ligger och sover gott just nu. Så nu går ju nästa tåg klockan 00:30 på natten istället. Kan du filma lite stranden? Var är vi någonstans? Vill du ta upp kameran? Där, jag är ute och filmar på stranden. Bra den! Bra dokumentärfilmare. Ja. Nu är jag på simskola. Du och jag paddlar lite SUP. Titta vad härligt fint vatten det var idag. Eller hur? Ska du hålla? Ska du säga något kameran? Idag är det den 10 juli tror jag. Ja det är det. Nu var fyllår om 2 dagar. Det visade sig att Noahs simskola var 2 veckor, eller 3 veckor om man vill till och med. Så vi kan bli kvar en vecka till här i alla fall och gå i simskola. Vi får se, vi kommer ju ändå ingenstans av den. Det är corona överallt, eller hur? Så vi är ju fast i Sverige fortfarande. Vi vet ju inget än så länge. Så vi får... lägger du den på kameran? Kolla vad fint det var här, Odden. Vi är utanför Tylösand. Där borta ser man Bjäre. Här sitter pappa Odden. På en guppande SUP i havet. Hawaii. Portugal. Vad säger du, Adi? Nu kan vi åka, mamma. Russin. Nu ska vi åka till Varberg. Till Apelviken och träffa upp lite kompisar, eller hur? Och surfa och leka lite. Det blir bra, va? Let's go! Hallå, Andy. Trevligt att ha dig här.